Nu i sommar, 2018, så tror jag att hela världen följde med på vad som hände med de thailändska tonårspojkarna som hade fastnat i en underjordisk grotta i Thailand. Otroligt dramatiskt, de satt instängda i flera veckor i den här grottan, höll på att svälta ihjäl. Det var verkligen ett drama som fångade hela världen. Och människor la ner enorma resurser på att rädda de här barnen i grottan. Det flögs in experter från andra länder. Man använde all möjlig avancerad teknik. Och till slut, efter flera veckor, så lyckades man genom avancerat dykande få ut de här tonårspojkarna. Och de överlevde och klarade sig. Och hela världen jublade. Och för en stund så kändes det som att vi alla tillsammans var en mänsklighet. Och det var liksom så här fin och varm känsla. Men man måste ändå fråga sig, hur mycket pengar var de här tonårspojkarnas liv värda? Uppenbarligen var svaret i det här läget, hur mycket som helst. Det finns inga resurser vi inte är beredda att lägga för att rädda de här stackars pojkarna i grottan. Himla fint. Men samtidigt, bokstavligen precis samtidigt, så låter vi i Europa den ena flyktingbåten efter den andra, från Syrien, från Turkiet, från Libyen, ge sig ut på Medelhavet i båtar som många gånger inte ens är sjödugliga. Och vi låter dem drunkna. Inte 5, inte 10, inte hundratals, utan tusentals flyktingar låter vi drunkna i Medelhavet. Vi vill inte ha dem här. Varför är deras liv värt ingenting om vi uppenbarligen är beredda att lägga hur stora resurser som helst för att få ut de här stackars tonåringarna ur grottan i Thailand? Vem fattar de här besluten? Hur tänker de? Är det lätt att känna. Men det finns inget dom. Det är vi som bestämmer det. I det här fallet så handlar det om EU. Och EU är oftast dom när vi pratar i Sverige. Och de har bestämt och de tycker och de menar att bananer inte får... Så. Men det finns inget dom. EU är vi. Vi har bestämt vilka politiker som ska styra över EU. Och vilka pengar de ska ha och vilket mandat, det vill säga vad de har lov att bestämma över att göra. Det är vi som har bestämt det. Det är vi som har fattat de här besluten som gör att människor i Medelhavet drunknar nu. Vi skulle kunna fatta andra beslut. Vi kan inte skjuta det åt sidan och säga att nu har de bestämt. Det är vi som har bestämt. Vill vi ha ett annat sorts Europa, vill vi bestämma någonting annat, då kan vi göra det. Men då måste vi besvara jobbiga frågor som vems liv är värt att rädda? Varför tycker vi uppenbarligen att vissa liv är värda mer än andra liv? Det är frågor som vi måste besvara. För det är vi som är samhället.